namn är Arian och välkommen tillbaka till YouTuben igen. Idag är jag tillbaka med sjukt saftig video här på YouTube och ni måste kolla klart hela videon och lämna en like för då blir jag sjukt glad. Men nu tycker jag att vi sätter igång hela själva videon. Nu kör vi! Woo! Okej hörni, nu tycker jag att vi börjar med själva videon. Men först vill jag bara få sagt att jag har inget emot med Vlad och Daniel, alltså det är faktiskt en av mina favorit-youtubers, jag har inget emot dem. Jag vill bara ha sagt att youtubers, de gör inte alltid sant, förutom jag, för jag är 100% sant. Och ibland kan de faktiskt fejka bara för visningar, förutom jag är ju 100% sant, förutom hotsprank såklart då. Men livet är inte perfekt. Men nu tycker jag att vi startar med själva storyn och exposen, så nu kör vi. Psst. Du tar med Vlad och Daniel på thumbnail för då får jag mycket visningar och mycket visningar är ju lika mycket med mycket YouTube money, så ta med dem nu. Ja, det var ju så att Vlad och Daniel var ju på Roland Sovsparken för att spela in en video och då la de upp det här på Instagram. Och då gick jag och Radin såklart dit för att vem vill inte träffa Vlad och Daniel? Ja, vi och Radin gick dit såklart och när vi var där så träffade jag på Vlad och Daniel och det var ju så att de skulle kasta en basketboll och massa andra saker i en stor Lidl-påse tror jag. Och då skulle de kasta, såklart fick inte vi följare för att ja, de skulle se bra ut på YouTube. Ja, vet ni vad de gjorde? De kan ju inte sätta bollen i påsen och då måste de få hjälp av vi tittare. Och då säger de till alla typ 30-50 personer som sitter där att vi ska göra en fake reaction och låtsas att bollen gick in i påsen och låtsas att vi är jävligt hypade och sånt. Och jag bara, what? Det här är en for real video, inte en video som vi tittare fejkar. Ja, alla gör ju såklart det för att de är konungen såklart. Alltså de kan inte kasta en boll i påse, de gjorde det kanske 2 gånger. Och sen så tar man hjälp av oss tittare och de kastar en boll vart som helst. Och sen måste vi alla tittare bara... Alltså shit alltså. Alltså de är ju bäst. Alltså där, jag tror faktiskt att jag ser LeBron James. Ja, hur som helst så fejkade vi flera gånger. Och de gjorde ju såklart en tabbe. De tog inte med ljudet för att de är teknikonördar. Och såklart så fejkar de det. Och såklart sitter jag där och kollar på. Får inte information. Mycket YouTube-visningar. Lika med mycket YouTube-money såklart. Ja. Ja, ni fattar ju poängen det jag vill säga. Ja, ni förstod det jag ville sagt. Alltså... att youtubers inte är som de är i verkligheten. Förutom jag, för jag är 100% äkta. Och hörni, som sagt så är det här humorvideo, men det är faktiskt seriöst också. För att ni ska inte tro på ni ser på framför skärmen. För att youtubers ibland inte är äkta, som i det här fallet. Vlad och Daniel, de tog fake reaktioner som jag inte tycker är okej. För att jag är ju... 100% äkta. Så alla youtubers är sämst, det är bara jag som är bra. Hahaha, skämt i sidor. Men det var det här jag ville säga till er. Hoppas ni har en sjukt nice dag eller sjukt nice kväll. För att det är jag, Arian Amin-Badri. Jag vill säga hej då till just dig. Hej då. Vlad och Daniel, om ni ser den här videon, ge mig en shout out, för annars får ni mera exposed videos. Det är inte det att jag vill ha prenumeranter. Det är jo, det är det faktiskt. Men jag hoppas ni fick något nytt att lära er på den här videon. Det här var jätteroligt att spela in. Men hörni, det var allt för den här videon. Vi ses så snart som möjligt. Hoppas jag får mera visningar och prenumeranter nu. Men hej då! Lämna en like, hej då!